Tor ville ju inte att vi skulle säga vad inredningen kostar, så vi får väl utelämna det då. Men det var inte billigt i alla fall. Kan jag visa, för vi har ju faktiskt Ärtans gamla M3 inne här. Då är vi tillbaks efter Elmia Custom Motor Show som vart förbannat jävla lyckad helg egentligen. Som ni kanske fattar så var det precis så länge sedan jag började filma till det här avsnittet. Men vi har haft lite annat att göra den här våren och den här sommaren. Så därav börjar det här klippet på det viset. Men nu är vi full fart igång igen då med att bygga den här drömbilen till Tor då. Så ni får lite överseende att det är lite gammalt material så att säga. Eller ja, det är filmat i våras men det kommer ut nu först. Men nu kör vi igång i alla fall. Kom hem med 3 pokaler, Kribbes bil och jävligt mycket nya vänner och kontakter. Så att det var väldigt lyckat. Men nu är det dags att fortsätta med nästa utställningsbil. Jag har ju haft lite uppehåll med den här nu när jag hållit på med Kribbes bil inför Elmia. Men nu ska vi kötta på med den här igen och jag har börjat på med den här C-stolpefunderingen nu så att den är nästan helt färdig ditpunktad eller svetsad. Som ni ser här då så ligger ju det här är gamla rutramen som ligger där. Så jag borrar och punktsvetsar fast den hela vägen där. Lika här också. Svetsa hela vägen upp. Och även punktsvetsa fast han i taket här då. Och den listan har jag på att försöka leta efter. Men vi har den här från plastgrejen. Så den kan man använda i nödfall. Men den är lite jånglig. Så jag vet inte fan. Vi får se lite. Det som är kvar nu så är att svetsa övre här nu då. Så där ser ni jag borrar som 3 mm hål eller vad man ska säga. I gamla rutlisten. Så ska den svetsas ihop med den yttre plåten då. Då har vi fått tillbaks lite grejer från syradopparen i Kolsva igen. Den här gången så är det lite framvagnsbalk, bakvagnsbrygga, bärarmar och även framskärmarna som ju var inte helt jättenya och inte jättefräscha. Men nu är det i alla fall inget spackel på grejerna. Det är de bular lite här och där, men det där fixar vi nog till det. Men jag tror även att de här nedre bitarna kommer jag få byta en bit också, för det var lite roast på dem. Men ja, som sagt, det är plåt. Det går att kapa till lite bitar och svetsa och dona. Ska väl även förstärkas bärarmarna lite. Man brukar sätta några rör emellan och fixa lite sån här då. Så nu har jag fått tillbaka det i alla fall. Sen så har jag även påbörjat och svetsat lite skarver i bilen. Och så jag lägger på en timelapse, får ni se när jag kör lite silicon bronze och svetsar upp för att förstärka fjäderbenstonerna på E30 då. För ja, nu när allt är så rent och fint så finns det ingen anledning att inte förstärka lite extra så att säga. Nu är det färdigsvetsat alla fjäderbenstorn och grejer. Så nu är det liksom superduper förstärkt här. Kört en bronslåd på, ja, åtminstone allting sitter runt fjäderbenstornerna. Likaså förstärkningsplattorna här så drog jag på ett varv också. Och det är även svetsat inuti hjulhuset nu då. Både fram och bak fjäderbenstornerna. Så det där blir nog supergött det. Lite stadigare än original. Nu är det lite julklappsöppning på gång här nu då. Här har vi nya bussningar till bakvagnen. Så den ska vi plocka ihop nu. New All Stock list för
skuffluckan. Den här listan då som sitter här. För det är som sagt bakflyttat. Skuffen är mycket kortare än vad den är original på en E30. Ja, typ sådär mycket kortare då. Så lyckas hitta på den. Lyckas även hitta på 2 stycken innerskärmar fram. M3 på Schmidman tror jag det var. Otroligt. Ja, diffkåpan ska vi dit också. Här är diffen. Och det vart ingen vanlig 210 BMW, typ gammal gammal E34 M5 diff eller något sånt där, det som man brukar använda, utan det här är faktiskt en diff ifrån en E64 M6 BMW 07. Och de här så heter 215 tror jag, så det är ännu lite större kronhjul på den här än vad det är på 210 diffen. Den har 108 millis medbringare fram. Sen så är det 120 millis medbringare här bak här för mig. Jag tror de är lite större än... Ja, precis. 120 typ. Så vi kommer få göra en aluminiumadapter däremellan till våra 108 millis knutar då. Eller om vi ska vara så jävla tuffa så att vi stoppar på stora 128 millis kromolly-knutarna på den där som är totalt helt oförstörbara. Men jag tror det är väl lite overkill på någonting som ska ha typ 800-900 hästar. Men vad har vi mera då? Ny styrväxel, eller en nyrenoverad gissar jag väl på att det är. Sen ska vi ha 5-bults-konverteringen fram. Bak har vi våra billetnav. Men så det här är faktiskt T-parts tror jag som har tagit fram. Och då är det ju mindre spindel på E30. Då sätter man bara... Kolla vad bra det där passar. Sätter man bara i den där hylsan från det hållet och tvärtom blir det såklart. Den där ska nog fan med vara där. Så där. Och sen från det här hållet så har du en mutter då. Som du skruvar fast. Och sen är det här ett E36 nav. Så då får man 5 bult fram. Vad har vi mera fått för något kul här då? Lite lyktor har det kommit. Jag tror det här är också baklyktor här för mig. Så det jag ska göra nu är att få i de här Strongflex-bussningarna i bryggan. Skruva dit fram- och bakvagn och börja måtta in för diffen då. Helt enkelt. Och ja, alla andra grejer. Krängare också, HR-krängare har vi fått hem. Så det är mycket fräna prylar. Och växellådsvalet, så det berättade vi tidigare, men det kommer ju att bli 8 HP, så den har också kommit hem. Så det är väl en 8 HP 70 tror jag, om jag inte misstar mig helt och hållet. Men den rackaren så ska vi väl också börja massera in i tunneln här då, se hur det går med frigång med allting. Det är väl bara att börja skruva ihop lite grejer så att man kan få dit fram- och bakvagn och ge med någon form av mock-up motor. Och man börjar med motorfästen, växellådsbalk, kardan, ja, difffäste, alltihop. Nu sitter bussningarna i, både på bärarmarna, och de här modellerna är lite roliga. För det här är ju så att du kan justera toe in och ut på bärarmarna. Ja, det blir kanske till och med att du kan justera lite camber med de här också, har jag för mig. Så det är ju faktiskt jävligt bra. Då är det liksom bara som en excentrisk hylsa inuti den här bussningen, så får du med ett verktyg så kan du vrida och ställa in hjulet precis som du vill ha det då. Eller en del i alla fall. Men ja, här stötte man ju på patrull direkt. Tyvärr så vart det ju krock. Fast, eller ja, tyvärr. Det hade jag ju helt och hållet räknat med. Det enda, jag tyckte att det var bra på de här M6-diffarna att du hade 2 fästöron rakt fram. Så att det är liksom rätt så jävla enkelt att göra någon fäste. Så, men jag ville bara se om det var någonting av det här skiten man kunde ha kvar. Men det är nog bara att kutta rätt av här, tror jag. För det här är ju gjort för, som sagt, E30 originaldiff. Då sitter det 4 bultar ovanifrån så här då. Så nu får jag fimpa av den här jäveln och bygga några nya fästen där då. Fundera ut någonting som är stadigt och starkt. För
Diffen så sitter ju stummonterad i bryggan. Sen har du bussningar upp i bakvagnen. Sen sitter ju diffen med en bussning bak här och sen upp i den där balken då. Och det är ju den som jag har gjort hela den här förstärkningsgrejen till då. Men vi ska ju inte heller ha den där kåpan som sagt. Utan jag ska stoppa i de här bussningarna. Vi ska se. Det är väl de här. Pjom, de ska i där. Så att det kommer bli dubbla öron upp i den här balken då. Istället för ett som det är på den här. Så ja. Det är nog bara att kutta av den där innan man ens fortsätter någonting. Sen kan man skruva dit bryggan och dit med bärarmarna och börja fundera lite på diffen då. Men jag kan inte egentligen heller stoppa dit den riktigt ännu, för jag skulle vilja att vi stoppar i motorn och får det linjerat med växellådan. Jag har en tolk också, ett rör som man kan skjuta på här på den här axeln som pekar så att man ser att det träffar hela vägen bak till rakt på diffen då, så att säga. Då har vi tagit bort difflocket då på den här diffen. Och frågan är ju om det här skiten om det här passar Bolton. Jag tror sen är ta med fan. Det ser fan i mig ut som att det stämmer på alla bulthål. BMW har alltså haft samma bultmönster på diffkåporna från alltså jag vet inte när 210-diffen kom, men det måste ju vara på 535-mans tid. Alltså E28 535. Så det är... Vissa saker ska man helt enkelt inte ändra på. Och det här är en sån sak. Det funkar och då låter man det vara. Ja, då har jag fått dit diffen då lite löst. Och bakvagnen med de excentriska bussningarna. Så det här kan man börja mäta och kolla lite. Det finns inte så jättemycket liksom plats någonstans. Den lär hamna typ där bak. Och som ni såg tidigare så var det ju rätt så jävla trångt, så den ligger helt stumt i där nu. Men det roliga är att jag har satt en laser här på golvet nu då, som lyser precis i mitten genom hela bilen bak. Och när man sätter så att det här är i mitten ungefär, ligger löst så den är inte helt precis i mitten nu, men det skiljer 4 centimeter om man vill ha diffen rakt i mitten från sida till sida. Och original så har jag E30 lika långa drivaxlar på båda sidorna. Så nu är frågan om jag ska göra 2 olika längder på drivaxlar eller om jag ska sätta diffen som den är original lite förskjuten. Problemet blir ju då med när man förskjuter diffen som den sitter original ganska långt hitåt då, är att då får man ju även vrida hela motorn så att den pekar lite rakt bak dit. För det kommer ju att bli säveknut på kardan där, och framme på växellådan så sitter det en Hardy då. Och den där förlåter ju inte liksom så jättemycket vinkelfel. Det är inte det den är gjord för. Så vi får se. Helst av allt skulle man väl bulta på en motor där nu och hängt i med framvagnsbalk och allting, bara för att känt och klämt lite hur fan det blir. Hur ska du ha gjort? Men vadå? Jag håller på att linea in diffen. På E30? Ja. Men det där kan ju du bättre än jag. Nej, jag hade ju nog byggt rakt, tror jag. Men det är alltså ännu kralligare än 210. Ja, precis. Vad schysst. Jodå, billigt. Det är nu jag pillar av han från stativet, alltså. Det kostar pengar. Hur hade du gjort då? Säg bara ja. Jag hade gjort så här. Jag hade satt han rakt, och sen så med åtanke också på att typ S-chasserna har ju också olika längd på drivaxlar och grejer. Ja. Så det är ju inte så ovanligt egentligen. Då har jag fått stötdämpare, krängningshämmare, diffen, bärarmar och allting på plats för att kunna börja med difffäste då. Det blev som så att jag sätter den centrerat i mitten istället för
offsetta dit. Och så får jag helt enkelt göra en lite tjockare adapter på drivaxeln på ena sidan jämfört med den andra. Så då kan man ha lika långa drivaxlar. Det känns vettigast. Nu har jag satt diffen rätt så långt fram. Utav den anledningen att enkelt att komma åt med kardan och allting när du ska ta bort den. Sitter den långt in där så brukar det vara liksom trångt, för det finns inte så mycket spel i allting när man ska ta bort den, så det underlättar. Och även satt dit kränghängaren lite löst. Kolla ungefär hur långt ner den kommer, för här uppe ser ni så är det inte jättemycket plats till diffen eller till bultarna där då, när man har fullt utfjädrat på kränghämmaren. Så därför vill jag ha den på plats. Likaså med det här, kolla med frigången. Vi har ju en grej, för nu ska vi ju i med original så sitter ju E30s drivaxlar sitter ju igenom, bultade igenom navet. Men vi har ju billetadaptrar som man sätter här då, så att man får bultad både där och där drivaxeln, att den blir liksidig så att säga. Men då blir det trångt med stötdämparen här oftast. Jag tror att det blir det nu också. Då har vi en billetgrej som man bultar på där, så att du flyttar bak stötdämparen dit ungefär. Så den ska jag dit med också sen. Men nu så har jag börjat rita lite, eller jag ska börja mäta lite härifrån och upp till balken. Och ja, så jag tror att det blir ett billetfräst fäste därifrån upp dit som kommer bultas upp i den här balken. Problemet är, eftersom diffen är så långt inskjuten där och det är super tight, jag ska göra mer plats såklart, men det kommer bli ett problem att få upp diffen. Om vi skulle svetsa fast ett fäste rakt härifrån och ner dit som ligger bakom här, då kan vi inte dra bak diffen någonting. Då måste den sänkas rakt ner. Och när det inte finns någon plats där för att, så då är det bättre att man gör ett billetfäste här så man kan bulta ner det och sen dra bak och bort diffen då. Nu är det dags att lyfta i motorväxellåda i E30 för att kunna bygga växellådsbalk och kolla med motorfästen och kuddar och allt sånt då. Så att vi kan kolla att typ kardan och allting, växellådan pekar precis rakt mot diffklumpen och sådär då. Jag har tagit fram ett jigblock, ett S50-block då. Då använder man E34 oljetråg som har frontmonterad sump. För annars så blir det krock med växellådsbalken i E30. Eller framvagnsbalken menar jag. Och sen är det E36 motorfästen då. Så börjar jag lyfta i det här nu då. Sen ska vi bulta på den där rackaren, så vi får se om det kommer behöva bankas och göras lite modifications i tunneln för att få plats med den här. Men ja, det är tanken i alla fall. Sen har jag 3D-printat de här fästena då. De kommer se lite annorlunda ut, men ungefär så där kommer de att bli då. Och sen bultade upp i den tvärgående balken som den här sitter fast i då. Så ja, så ser det ut i alla fall. Fått dit framvagnen, den nyrenoverade rattstången, dit med bärarmarna. Så nu letar vi egentligen bara reda på 51 mm E30-ben då. Som vi ska ha på den här då, för då kapar man av fjäderbenen och så svetsar man på coilover sen då. Så de ser ut så här. Så den hylsan så svetsar man på det befintliga originalspindeln då. Men ja, jag börjar väl lyfta i det här nu då. Till att börja med. Jo, en annan grej jag glömde säga var att man måste ha en sån här adapter. För att 8HP så passar inte rätt på en M50. Har ju startmotorhålet sitter ju bland annat långt nere där. Sen är de där gjorda för 20 grader. Så det här är en förflyttning då från 20 till 30 grader som är original M50 och S50 lutning då. Så det var ju tur att vi hade den där hemma, för Bergman hade den under sin bänk så vi kunde låna den så länge.
Så nu kan jag lyfta i. Ja, då var moroten i lyft. Och som ni ser så har vi använt Strongflex. Och det är alltså Strongflex E30 originalkuddar. Och sen E36 motorfästen. Det sitter ju som 2 hål under, jag ska visa. Där. Så man satt dem i de ovala yttre hålen. Sen fick jag slipa in hålet lite till så att det kom lite närmare centrum. Så då hamnade det på rätt ställe. Så nu ska vi åka upp, hänga dit växellådan också och se så att det här linjerar hela vägen bort till bakaxeln då. Så att det träffar rätt. Så ja, det är bara att åka upp och smacka dit nu. Det är lite tight här. Men det går. Gör det. Som sagt. Fick ju sätta 2 brickers på där då. För att kompensera lite på höjden då. För original E30 kuddarna som var lite för låga. Men E34 tråg, det sa jag säkert. Nu ser ni varför det inte ska gå att ha baksump på den här, för det hade tagit i där direkt. Så frontmonterad sump om man ska åka båtsump, det ska man egentligen inte göra, man ska torrsump. Växellådan kom dit. Sitter lite med 2, jag stoppar i styrskift faktiskt så att den är där den ska vara. Men det är lite tight va? Det är tight som helvete åt ena sidan här. Jag trodde att den låg snett faktiskt, men jag har gjort en tolk som man stoppar på här med svarvad för att kolla vart den pekar. Och den pekar faktiskt jävligt bra. Jag stoppar i diffen nu så att den var precis i mitten här. Så det ser ut att träffa jävligt i närheten i alla fall. Så ja, men vi måste göra lite mera plats här. Så det blir nog lite banka och slå, lite port och power kanske. Fixie trixie. Sen ska vi hit med de här i stjärnorna för original växellådsbalk. Men vi ska ju ända bak hit någonstans. Här sitter ju det fäste som har kuddarna på 8 HP. Så ja, vi får se. Det blir väl att svetsa in någon nya klackar med gängor här då, så man får fastskruva till karossen. Nu har vi fått hem lite godis ifrån Domiworks. Det är alltså en firma som gör precis allting du behöver till ditt 8 HP BMW Swap. Så här ska vi se. Här har vi adapterplatta. Här är flexplattan tillhörande för att få det att stämma ihop med S50 och 8 HP. Sen har vi även här, det här var ju en jävla fin grej för att slippa uppfinna hjulet igen. Det här är alltså själva växellådsfästet. Jo, exakt. Så det här bultas ju bak på här och sen skruvar man fast nästa del i här, och då ser ni att då är det liksom justerbara hål. Så att det möjliggör ju när man har byggt sitt växellådsfäste och balk och allting, så då kan du justera höjden på växellådan i efterhand. Så det är jävligt smart. Domiworks. När du ska åka 8 HP eller DCT på din BMW, eller ja, de har ju till alla möjliga 2JZ och alla möjliga motorer. Riktigt nice. Nu har jag hittat tag på ett par 51 mm BMW E30 originalben. Och E30 finns ju med både om det är 45 och 51 mm. Och det är 51 mm som man vill ha när man ska på med de här coilover-hylsorna då. För då kapar man av det här och sen sticker man på hylsan och så svetsar man ner emot här sen då. Jag pressa på den här och punkta fast den och blästra hylsan och allting.
så jävligt enkelt ändå. Man kapar av och lämnar ungefär 20 mm av originalbenet inuti där då. Och sen det var presspassning på det här, för det var bara att pressa på hylsan, så det var bara svetsa fast så. Sen är det redo för coilovers. Det är dags att helsvetsa den här förstärkningsplattan som jag skar ut då. Så blir nog svetsa han hela varvet runt så här, tror jag. Kanske på undersidan också, bara för att det inte ska kunna komma in så jävla mycket vatten och skit i springorna då. Så ja, slipa till den här lite, sen kan man blästra och pulverlacka. Tallriken för originalpjädern är även bortkapad på den här, så det ska väl läggas igen hålet där och putsa till lite helt enkelt. I väntan på lite delar och lite prylar och lite fräsjobb och lite allt möjligt här nu då från Anderström. Både difffäste och växellåsbalk och ja, allt möjligt. Så har jag börjat fundera på grenrör. Så planen är väl att den här ska hamna sådär någonting. En grej som vi inte har hållit på med så mycket. Vi bygger ju våra grenrör så som man kan köpa dem i webbshoppen. Vi tänkte att vi ska göra en liten rolig sak på den här. Och det är att bygga ett 3-1 och sen 2 stycken upp till turbon då. Och det gör man bara för att få egentligen ett helt annat ljud. Sätter du turborna fram så blir det så olika längd på runnersarna, så de låter ju jävligt fint ändå de här. Men det blir ett extra vasst ljud när du bygger sånt. Det får ju ofta inte plats liksom i en vanlig bil i alla modeller. Det är därför våra grenar man köper i webbshoppen, de är bolt-on liksom. Det är inte ett alternativ där, men eftersom det här är lite custom så tänkte jag att man kan ju krångla till det lite extra då. Jag tänkte snickra ordning någon kollektor till att börja med, så får vi se lite vad det finns för plats. Sådär då. Då har jag punktat ihop båda kollektorerna. Fått båda på plats också. Jag byggde faktiskt den här sidan först. Jag byggde det här röret också. Men för att få andra sidan, kollektorn på exakt samma ställe, så kapar jag loss det röret och punktar det här eftersom det ska vara liksidigt. Och sen så ska ju det här gå sådär då. Och lika andra sidan och ihop till en kollektor. Sen kommer ju röra upp till turbon och komma här då, lite grövre. Så ja, det är bara att fortsätta steka ihop och kapa till bitarna här. Det är lite trångt så det blir väl någon liten ryss här och lite där, men inget märkvärdigt i alla fall. Sista röret är ihopsvetsat och helsvetsat och ja, så nu är det bara att stoppa dit det. Men den här vägen. Plupp. Däremot så är det ju ovalport på S50 M50, så jag behöver klämma ihop det här röret så det blir ovalt. Sen brukar man få plana av det lite för att det ska bli bra i motor så att säga. Så nu är båda sidorna ihoppunktade. Så det jag ska göra nu innan jag fortsätter med den här böjen nu då, som ska gå upp så här från båda sidorna, så att jag kommer att plocka bort
För ni kanske undrar om man ska komma åt och svetsa överallt. Men då får jag ta bort de här övre rörerna först nu. Och då kommer jag åt att svetsa de 2 inre. Och den här yttre, den kommer jag faktiskt åt sen. Så man får göra de 2 först och det här till sist. Så det gäller att tänka sig för lite innan man börjar helsvetsa saker och ting. För där in på de här rörerna så är det nog lite svårt att komma åt. Lyckats helsvetsa det mesta i alla fall då, runt kollektorn. Kom även åt där inne då, det vart inte lika snyggt längst in, men som ni ser så svetsar jag bara här också. Och det har att göra med att när jag har klämt ihop röret så har inte det blivit riktigt tillräckligt brett. Så jag kommer att skruva bort hela grenröret nu. Ta det till bänken där borta och så kommer jag från insidan och banka ut det sista. Så att det inte blir någon kant så att säga. Sen är det bara att svetsa det sista då, så kan man börja på med böjen sen. Ja, nu ser ni ju här då. Stor banka. Så nu är det ju liksom helt flush i hörnerna här. Det kan sticka in någon liten halv milli här och där, men det spelar ingen roll. För det kommer jag att bränna in ändå sen och porta ur det sista, så att det här är absolut mer än nog det. Så ja, nu är det bara att skruva tillbaka den på balken. Helsvetsa de här. Och det sista i cylindrarna där då, eller mot portarna. Så jag provar det i bilen sen då och fortsätta. Vart en liten kompromiss här nu då, som jag inte hade räknat med egentligen, men det jag har gjort här nu då är att kapa ihop lite så kallade ryssböjar då, eller pie cuts. Och av den anledningen att en vanlig sån här böj så byggde för mycket inåt för att kunna få ihop det direkt. Det är ju ungefär så här det ska se ut nu, men den här blir ju liksom given, och ska man använda böjar så får man ryssa av så jättemycket så att det kommer se knäppt ut. Då är det bättre att köra liksom en pie cut. Då ser det ut som det är meningen i alla fall. Så det är säkert många som tycker det är skittufft med pie cuts. Jag är inte ett jättestort fan av det, men nu blir det sådär. Och flödesmässigt så blir det nog alldeles tillräckligt bra ändå, så att det blir nog bra det här. Man vill se lite roligt ut med pie cuts. Yes, nu är det här grenröret så gott som klart i alla fall, eller den första biten av det. Så jag har satt en V-bandskarv också där nere. Så, och det är dels för att när det blir så långt så kommer det bli så jobbigt att få av det här grenröret på plats i bilen. Just nu så går det fortfarande precis. Ja, så nu ska jag försöka bygga ihop den här sista biten då och få turbon positionerad exakt där jag vill ha den då. Och på den här så kommer vi använda en 64-66, alltså att det är ju samma storlek på alla precisions från typ 58 upp till 64 här för mig då. Och 64-66 Next Gen, så den räcker ju till typ 900 häst plus här för mig. Jag tror den rate hade 975 eller någonting sånt där, men 900 på hjulen ska den räcka till i alla fall. Så det blir mer än nog för den här bilen. Nu har jag satt dit den där jag vill ha den då. Då lär man ju liksom titta att man får frigång till allting. Typ såna här grejer, det går ju att banka och massera lite grann. Men, men typ säg att det går att lyfta av den här kåpan och lite sådana saker då. Se med downpipe då. Jag har inte bestämt mig om det blir 3,5 tums downpipe eller om jag ska försöka få dit 4. Vi får se. Men så nu blir det satt dit en liten böj där nere. Blir det en till böj, det är svårt att se det, men en till böj sådär och ett rakrör emellan. Sen kommer wastegate röra och komma in i böjen här då. Så jag tror att vi ska såga ur hatthyllan här för att göra lite plats, så kommer wastegaten att bli här. Kan jag visa, för vi har ju faktiskt Ärtans gamla M3 inne här, fast inte med S38 som den var då, utan det är S50 i den här också.
Den här byggde vi åt en kund som heter Sam, han är från Australien. Men det här är samma koncept. Det här är också en 64-66 fast det här är en Gen 2 det då. Lite äldre 64. Men här ser ni wastegaten, här är det ingen hylla kvar överhuvudtaget. Den här så har de även tagit bort förstärkningen. Den som sitter där. Har de tagit bort här då för att få mera plats. Men jag tror inte att vi kommer behöva göra det på Tors. Men det är rätt skönt att ha en till M3 inne i verkstaden så man kan gå över och kolla och kika lite. Så ja, det är bara att fortsätta här då. Så där då, nu sitter turbon och grenrör på plats och det är väl typ helt klart skulle jag vilja säga. Så det vart en liten S-böj då uppifrån mittemellan de här 2 3-1 grenrörerna då. Så det går alltså från 42 mm primärrör till ett 54 eller 2 stycken 54 som sen går upp till ett 2,5 tums 63,5 mm rör då. Och det går upp till turbon sen då. Så där vart det i alla fall. Och det går ju att sätta turbon lite olika, men det man får i åtanke som sagt är att du kan få bort liksom alla kåpor, komma åt tändspolar och det som sitter här under. Sen ska du även tänka på att du har en lykta här framme. Du ska ha ett luftfilterrör som kommer ner någonstans. Det kommer hit en massa grejer sen. Sen kanske man ska ha någon behållare för spolarvätska eller vad det nu kan tänkas vara. Sen vill man inte ha liksom för tight heller. Du ska ju kanske kunna få på en turbomössa på den här och ja, man får tänka sig för lite med downpipe och allt sådär. Men nu kan man väl fortsätta med wastegate-rör då som ska in där i böjen där nere. Och den kommer nog att hamna där någonstans då, som jag berättade tidigare. Så kan man fortsätta med downpipe och lite sånt då. Nog om det där grenröret nu då. Det får vara allting för den här videon faktiskt. Men innan vi går vidare så ska vi visa en liten preview på lite grejer som har kommit hem. Och det är ju den här omtalade inredningen som äntligen har kommit. Så här på backen så ligger det en komplett E30 inredning till Tors M3. Och den här inredningen så har jag då med hjälp av bilder och lite AI och ja, gjort efter min smak och mitt tycke så att säga. Så jag har gjort bilder exakt hur jag ville att det skulle se ut och de har gjort det precis i princip som jag ville. Alltså inte kanske 100% men jävligt nära. Och resultatet var extremt bra vill jag påstå. Så vi har en blandning mellan merinoläder och Alcantara. Sen så är även alla sömmar som är på allting som går i BMWs M-performance eller M-färger. Så på vissa ställen så är det till och med trippla sömmar. Och det här, jag vet att Tor ville ju inte att vi skulle säga vad inredningen kostar så vi får väl utelämna det då. Men det var inte billigt i alla fall. Men däremot så blev det jävligt bra så jag kan inte vänta på att få se det här hur det ser ut i bilen sen. Men varför vi har väntat med att få hem det här innan vi har fortsatt med till exempel buren är för att jag vill stoppa i stolar och allting så att jag kan liksom formsy hela huvudbåge och allting exakt efter inredning och innertak och allt sånt här. Så, men ja, alltså till och med golvmattorna så har de merinoläder och så är det sytt in den Nuke Performance-loggan och M-render på alltihop. Och, alltså det är helklädd läder instrumentpanel. Innertaket är i äkta Alcantara. Dörrsidorna och baksätet och allting så är en blandning mellan Alcantara och läder och jag tror det kommer bli riktigt jävla tufft faktiskt. Stolarna, det enda som är synd med stolarna är att inte det är vart äkta M3 Recaro-stolar, men det går ju typ inte att hitta på. Alltså man kan inte få tag på de grejerna längre. Åtminstone inte för vettiga pengar så men de varit jävligt bra de också så jag tror att Tor kommer att bli extremt nöjd över det här när det blir klart. Så ja, nog om det för den här gången. Nästa avsnitt så fortsätter vi med förhoppningsvis buren, kanske downpipe, avgasrör, insug och ja,
vi får se. Det finns ju 72 000 saker att hugga tag i nu. Så. Men varför det har tagit så länge med den här bilen innan vi har kört igång med den är ju på grund av alla racebilar som måste bli klara till bland annat Street Week och diverse kundbilar som måste vara igång till sommaren så att säga. Så Tor har ju ingen deadline på så vis och det var därför den fick sättas på paus ett tag då. Men nu är vi full gång igen, så kom ihåg att gilla, prenumerera och in och köp lite merch på våran hemsida nu, pure-pf.com.